السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سأقوم vidare med den här mycket intressanta serien som handlar om de tecken som tyder på att Koranen är Allah subhanahu wa ta'alas uppenbarelse. Att det är en uppenbarelse från Gud och de olika tecken som tyder på den här saken. Och det finns många tecken som gör det. Och jag har talat om många saker som har med det här ämnet att göra än så länge. Första lektionen så talade jag om att den Koranen som vi har idag är samma Koran som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kom med. Därefter så talade jag om att det finns inget snack om att det var Muhammad ibn Abdillah, en man som levde för 1400 år sedan, som kom med den här Koranen och presenterade den för människor. Den har inte tillskrivits andra människor. Och det finns inget snack om att den Koranen han kom med klart och tydligt tillskrivs en högre makt och tillskrivs inte profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Det står inte att det här är hans ord någonstans i den boken. Och sen har jag talat om olika tecken som tyder på det. Och hur man kan besvara de som skulle säga att den har kommit från någon annan källa. De som säger att det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam som har kommit på den själv. Och hur man ska besvara det. Och de som säger att det är någon annan som har lärt profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam den här boken. Och jag talar om att det där också är omöjligt. Det går inte att den information som han kom med i den här boken har kommit från en annan person heller. Då kommer vi till den tredje delen utav den här studien som vi idag kommer att tala om. Den tredje nivån, eller tredje steget. Det är att förklara, var kom då denna bok ifrån? Vem var det som kom med den här boken till profeten? Vad har kommit fram till? Det kan inte ha kommit från han själv. Han kan inte ha kommit på den själv. Det kan inte ha varit någon annan människa som har lärt honom. Utan det måste ha kommit från en högre makt. Därför att Koranen i sig är övernaturlig. Den har övernaturlig information. Och hur den kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam i sig var övernaturligt. Om man bara hade kommit så långt som vi har kommit än så länge. Man stannar upp bara där och man säger, han kan inte ha kommit fram till den själv. Tyder på, så som många tecken tyder på det. Han kan inte ha lärt sig den från någon annan. Okej, då stannar vi bara kvar. Var har han då fått den ifrån? Det här borde egentligen räcka. Men nu ska vi tala om de tecken som tyder på att den verkligen var övernaturlig i dess natur. Och de flesta människorna som skulle kunna ha kommit så här långt i föreläsningsserien skulle erkänna en sån här sak. Men problemet är med många människor att de inte är öppna. Utan många människor har högmod i sig. Och många människor vill inte ha sanningen. Vad är det jag menar med det? Många människor talar om att om man säger vilken religion ska du följa eller vilken ideologi eller liknande, så säger de jag vill följa det som känns bäst för mig. Då är man inte ute efter sanningen, utan då är man ute efter att det är någonting som ska kännas skönt för en själv. Eller att man säger varje människa får följa vad man vill. Det är upp till varje människa att komma fram till vad man vill. Då vill man inte heller följa sanningen. Utan då har man lagt ett kriterie som i sig är felaktigt. Och det är inte varje människa som är en sanningssökare. Men det jag har märkt, för att det är väldigt många personer som konverterar till islam, alhamdulillah. Bara senast idag för några timmar sedan, det var en kille jag snackade med. Han tog shahada. Och tidigare dagar när det är många personer som talar och så vidare. Det jag märker med många av de här är att de är sanningssökare. De vill ha sanningen. De är öppna. De känner att jag vill veta vad sanningen är för någonting. En sån här person, när bevis tydliggörs för en sån person, accepterar det väldigt, väldigt enkelt. För det är så klart och tydligt. Men en person som är så här, jag vill följa det som jag känner att det känns bäst för mig själv just nu. Då har man inte sökt sanningen. Och det här kan vara en anledning till att man inte hittar sanningen. Eller att man är så pass högmodig att man har som en premiss eller en grund att jag skulle inte kunna följa islam. Även om islam är sanningen. Varför? Nej, men det där är arabernas religion. Det är från Mellanöstern. Jag är från Sverige. Jag är från Europa. Vi har våran kultur. Bla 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 bla. Eller jag är nationalist och jag tror på. Då har man satt spärrar för sig själv. Som hindrar en att acceptera sanningen när den väl kommer till en. Och jag kommer ta upp flera verser i Koranen idag.
som verkligen beskriver den mänskliga psykologin. Så till exempel den här versen: Bel ja'ahum bil haqq wa aktharuhum lil haqq karihun. Han har kommit till dem med sanningen, men de flesta av dem tycker inte ens om sanningen. Sanningen kan vara hård ibland, att det är på ett speciellt sätt. Vissa människor vill leva i en drömvärld och vill leva att det inte är det som är sanningen. Eller vill gå efter sina egna lustar och sina begär. Man ska inte tänka på varje människa, att varje människa är en sanningssökande. Därför märker jag att i vissa länder där människor är närmare sin fötterna, de är närmare sin egna natur, att de inte har det här högmodet och tror så mycket om sin egen kultur och vi är så, vår historia, vårt igenom och så vidare. De som inte har det har mycket enklare att acceptera sanningen. Därför har jag märkt i många länder som beskrivs som fattigare eller tredje världen eller liknande, man säger, när folk går till byar och kallar dem till islam och förklarar islams budskap för dem, då kan typ hela byn bli muslim på samma dag. För att det är så lätt för dem att acceptera. Okej, jag har ingenting som hindrar mig. Vad är det för problem? Jag accepterar. Alhamdulillah. Det här är sanningen. Då kör jag på det. Men om man ska ha alla de här spärrarna, då blir det problematiskt. Därför rekommenderar jag verkligen att när man talar med folk om islam, att man just talar om den här grunden. Var öppen. Jag brukar ofta ta exempel med ett glas. Om man har glaset upp och nedvänt och man häller flera liter vatten på det, kommer det komma in något vatten i glaset? Även om man har heller hundratals liter och den är upp och nedvänd, då kommer inget vatten komma i. Men får man bara glaset att vara uppe så här, då häller man i, så fyller man glaset med bara någon deciliter. Det går väldigt, väldigt snabbt. För att personen är öppen. Så det är viktigt att när man talar med en person så ska man inte liksom pusha på en massa fakta hela tiden om man märker att personen inte är så öppen för det. Man skulle kunna komma och säga, och det 951 beviset för att islam är sanningen är det här. Han sitter helt somnar, han vill inte ens lyssna. Säger nej, jag är svensk, jag är så här, hur ska jag kunna acceptera islam? Hur ska det vara si, hur ska det vara så? Kommer man ingenstans. Låt oss nu gå vidare. När vi tänker på den här saken, alla människor vill inte ha sanningen, men man kallar de människorna till att vara ärliga med sig själva och vilja söka efter sanningen. Låt oss då kolla på hur det gick till när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fick sin uppenbarelse. Det var inte så att han kom med hela Koranen på en gång, utan den uppenbarades under 23 års tid. Och det var inte så att helt plötsligt så sa han, nu har jag fått några verser från Koranen, och så började han läsa dem. Så gick det inte heller till. Utan det gick till på ett väldigt specifikt sätt som har beskrivits av hans följeslagare med väldigt specifika detaljer som en person vill söka efter vad Koranen har kommit ifrån, så måste man göra det inom linjerna eller inom cirkeln av de här, den beskrivningen av hur uppenbarelsen kom till honom. Och det var inte en gång, utan det var så här det brukade ske. Jag tänker ta upp 6 stycken attribut som hände när profeten sallallahu alaihi wasallam fick sitt uppenbarelse. Det var så här det brukade gå till alltså. Han går, han sitter, han ligger, han rider. Det kan vara olika tillfällen. Det är inte så att han bara sitter i sitt hus idag för uppenbarelse. Det kan vara i vilken situation som helst. Han kan vara gående, han kan vara sittandes, han kan vara liggandes till och med. Eller han kan rida till och med på en kamel till exempel. Hans ansikte förändras helt plötsligt och han blir helt röd i ansiktet. Helt plötsligt så blir han röd i ansiktet. Det är första attributet. Det kommer plötsligt, inte att en person går stegvis, utan plötsligt så blir han helt röd i ansiktet. Andra, man såg en rädsla i hans ansikte. Alltså det är någonting som händer, någonting han ser och någonting som händer honom. Så andra, man ser i hans ansikte en oro som sker. Tredje, han börjar svettas mycket. Även om det är riktigt kallt. Person kanske tänker att han var i Mekka och Medina, varma städer. Men på vintern så kan det vara riktigt kallt där, särskilt i Medina. Det kan bli 10 grader eller någonting och det är ökenkyla. Det kan verkligen bli kallt. Så riktigt kalla dagar. Så ansiktet blir rött. Man ser oro i ansiktet och det börjar rinna svett från hans ansikte. Fjärde, hans kropp blir tung.
Hur ska man kunna veta att hans kropp blir tung? Det var, han kunde sitta bredvid folk och till exempel luta sitt ben mot någon annans ben. Och den personen som sitter bredvid honom känner hur hans ben trycker ner det benet. Alltså, du vet att hans ben lutas mot någon annans ben. Så känner den personen vars ben är under hur hans ben pressas ner så pass mycket att han känner att jag kommer bryta benet. Alltså, det är en tyngd som kommer. En riktig, riktig tyngd. Femte, att vid vissa tillfällen så fick profeten sallallahu alaihi wa sallam uppenbarelsen när han satt på en kamel. Alltså han rider. Och då blir han så pass tung att kamelen får sätta sig ner och kan inte gå vidare. Och då snackar vi kameler som man lastar. Det kan sitta 2-3 personer på en kamel och den kan fortfarande rida. Och kameler kunde man lasta på de här stora karavanerna som fanns förut. Kunde man lasta stora tyngder på. Alltså all packning och så vidare. Och de tar sig på en dag 40 kilometer kanske. De går med stora, stora tyngder. Profeten sa att det var en man. När han sitter på det så får det sätta sig ner för att det blir så pass tungt. Sjätte är att man kunde höra som röster som pratade framför hans ansikte. Så att det lät som ett surrande ljud. Ungefär som bisurr. Sådär. Ett surrande ljud framför hans ansikte. Och kom ihåg. Det här är inte saker som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam berättar om själv. Det här, jag satt hemma i mitt hus och det här, jag blev röd i ansiktet, jag svettades och så. Nej, det här var det som hans omgivning ser från honom. Och hör från honom. Och då förstår de att han får en uppenbarelse. Och efter den här grejen händer, det kan hända i några sekunder, ett litet tag, så börjar han läsa upp verser. Och till en början så brukar han försöka läsa samtidigt som läsningen kommer. Så samtidigt som det händer så försöker han läsa. Tills det kommer ett förbud i Koranen och säger La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Fortsätt inte att röra dina läppar för att du ska skynda dess processen när uppenbarelsen kommer. Utan var lugn i dina läppar. Så det här är det som hans omgivning kan bevittna. Och kom ihåg, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade inte en födelsedag eller två eller 10 eller 12 nära lärjungar eller 100. Utan när han var färdig, när han dog, alltså när han spred vidare sitt budskap, så var det ungefär 120 000 som var med honom när han gjorde hajj. Han hade många personer, bara vissa var mycket närmare honom än andra. Men, och det här var inte någonting som pågick under en gång, två gånger. Utan under 23 års tid så pågick det här. Och det var någonting som hans nära följeslagare såg och bevittnade och hörde och var med om. Så de visste, okej, okay, hans ansikte blev rött. Man ser skräck i hans ansikte. Han börjar svettas. Han blir tung i kroppen. Man hör det här lätet. Sen börjar han, då förstår man, nu kommer han börja läsa upp nya verser för oss. Så när man tittar på vad grund, vad Koranen har kommit ifrån, så ska man titta på det utifrån dessa aspekter. Alltså det är någonting som händer med den här mannen när han sen börjar läsa upp Koranen. Och då får man försöka se vad det då kan ha kommit ifrån. Person kanske säger, men det här kanske bara var som en sorts teater. Att han bara visar upp det här. En person som inte tror på islam. Säger det här var bara en sorts teater som han försöker visa upp. Någon annan kanske säger det här var någon sorts grej att han höll på att somna. Någon kanske säger det här är någon neurotisk grej eller som är epilepsi eller liknande. Låt oss titta på alla dessa saker nu. Första. Kan det här ha varit någonting som profeten sallallahu alaihi wa sallam bara visade upp? Vi muslimer är övertygade om att det är nej. Så är inte så fallet. För att dessa saker, och i synnerhet den sista som jag nämnde, ingenting du kan fejka. Att du, man helt plötsligt börjar höra röster eller bisur runt omkring någon persons huvud. Det här är inte någonting du bara kan fejka. Och om man skulle säga att någon har fejkat en sån här sak, då skulle ju profeten sallallahu alaihi wa sallam ha kommit med verser från Koranen när han själv ville. Men som vi pratade om i de tidigare lektionerna, så kom bara Koranen ned till honom vid specifika tillfällen. Det var specifika tillfällen då Koranen kommer till honom och uppenbaras för honom.
Och som vi pratade om den här händelsen när hans fru anklagades för zina. Och han verkligen ville veta om det här var sant eller vad är det som har hänt. Så gick det en hel månad tills han fick uppenbarelse för det här. Trots att han tyckte det här var jättejobbigt. Trots att hans fru gråter dag som natt på grund av det här. Som det skulle vara någonting man fejkar så skulle det vara. Bara att komma med de här verserna direkt. Men det tog så pass lång tid. För han valde inte själv när verser skulle komma. Han kunde ibland hoppas på att verser skulle komma. Och det kunde gå tider. Men det var inte han som själv kunde välja när verser kom. Utan verser kom vid specifika tillfällen som han själv inte valde. Så det är inte någonting som har kommit från han själv. Kan det då ha varit någonting som att det var något sorts sömntillstånd? Nej. För att profeten Sassan, det var inte bara när han låg på sängen och höll på att sova det kom till honom. Utan det var när han var ute och gick. När han stod upp, när han satt ner, när han låg ner, när han red på en kamel och liknande. Så det här är inte någon specifik händelse som händer i drömmar till exempel. Utan det här är någonting som kunde hända vilken tid på dygnet som helst i princip. Så det är ingen normal sak som händer. Det är en onormal grej som händer vid just de här tillfällena med profetens ställen. Det var inte så han var vid alla tillfällen. Utan det hände bara när han fick verser av Koranen. Det var inte så att profetens ställen ofta brukade sitta och bli röd i ansiktet och så. Utan det var bara när han därefter började läsa upp verser från Koranen. Andra tillfällen, 40 år innan han blev profet, så fanns inte det här. De tillfällena när han inte fick uppenbarelse fanns inte det här. Utan det skedde bara vid dessa tillfällen. Och som vissa icke-muslimska orientalister som har försökt tala illa om profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att det här var ett fall utav epilepsi. Men det här är inte attribut utav epilepsi. Ni vet epilepsi hur det kan vara. När en person får epilepsi så ramlar en person ner på mark ofta, börjar tugga fradga, det börjar komma något vitt i munnen. Och man börjar skaka och man vet inte vad som händer med personen. Man ligger där och man kan inte styra sin egen kropp. Och ofta kan det kanske vara att en person får minnesförlust efter, vet inte vad som händer personen vid tillfället och liknande. Men det är inte så här. Utan efter den här händelsen händer så börjar profeten sallallahu alaihi wasallam läsa upp verser med väldigt vackert språk, med ny information, med vägledning och ljus till mänskligheten. Och det är inte det som händer när en person får epilepsi. Därför har till och med vissa icke-muslimska forskare som är läkare studerat de här haditerna som beskriver det här säger att det här är ingenting med epilepsi att göra överhuvudtaget. Det här är inte en sån tillfälle. Vissa kanske säger att profeten Sassan skulle ha blivit påverkad av någon sorts något psykiskt tillstånd. Att säga att han hör nu röster. Han hör en röst som kommer med den här informationen till honom som han sedan sprider vidare. Och de som hör röster generellt, det är en sjukdom som kallas för schizofreni. Eller hur? Schizofreni som sjukdom. Jag har vissa vänner som jag känner från förr som har blivit drabbade av schizofreni. Det är en väldigt hemsk sjukdom. En jobbig sjukdom. Och vad brukar hända med personer som är schizofrena ofta? I Sverige idag. Antingen att de får spärras in. De får ta emot vård. De har väldigt svårt att klara av att ta hand om sig själva. Sin egen hygien. Hur de är. För att inte tala om att de ska ta hand. Alltså man kommer inte hitta en person som är schizofren som är chef för ett företag om man så säger. Det kan vara svårt att ta hand om sig själva för att inte ta hand om en familj och liknande. Men de vill oftast hålla sig undan lite och liknande. Det är en hemsk sjukdom och det är väldigt svårt för dem. Må Allah bota våra syskon som är drabbade av det. Amen. Men det är absolut inte en person som styr en stat som är 6 gånger större än Sverige som är drabbad av schizofreni. Och de attributen i profeten sallallahu alaihi wasallam har beskrivits med hur han var, hur han kunde leda kriget när han ledde sin trupp mot romarriket så var det 30 000 soldater som han ledde. Det är inte en schizofren människa som gör en sån här sak. Som styr en stat. Som blev utröstad av Michael Harp, en professor eller en doktor från Princeton-universitetet.
sa att genom hela mänskligheten, han har studerat de mest inflytelserika människorna genom hela mänskligheten, trots att det här är en person som beskrivs som en rasist, kristen rasist, så sa att ingen människa har varit mer inflytelserik genom hela mänskligheten än profeten Muhammed s.a.w. Ska man tillskriva den mest inflytelserika människan genom hela mänskligheten, alla människor som har gått på den här jorden, säger den här personen, då har han skrivit en bok om de 100 mest inflytelserika. Det var inte bara så att han sa så här, jag tycker han var mest, nej. Han har forskat i ämnet, forskat i alla människors, de stora mänskliga personligheterna, profilerna genom tiden. Och talat om dem, och vem som har haft mest inflytande på världshistorien. Och då sa han, och även andra personer, icke-muslimska historiker, har också sagt att profeten Muhammed s.a.w. var den mest inflytelserika personen genom mänskligheten. Det här är omöjligt att tillskriva en person som skulle vara drabbad av en sådan psykotisk sjukdom. Är det inte så? Och det tror jag även en person som är icke-muslim skulle kunna vara, hålla med om. Så som sagt, efter det här, när de här händelserna hände, specifika händelser, så ledde det alltid till att profeten s.a.w. läser Koran därefter. Så man kan dra vissa slutsatser av det som hände. Att det här kommer till profeten s.a.w. från någonting som är utifrån honom. Det är inte från profeten s.a.w. själv. Det är det första. Det är någonting som förmedlar honom med kunskap. Det är det andra. Det är någonting som är starkare än profeten s.a.w. för att det kan ju påverka profeten s.a.w. på det här sättet. Och det är någon som beordrar honom med gott. Med det som är gott. För att de verserna som sen profeten s.a.w. kommer med, det är godhet. Det är goda saker. Hur man ska vara med sin skapare, hur man ska vara med sina föräldrar, hur man ska vara med sina släktingar, hur man ska vara med sina grannar, hur man ska vara som en god människa. Därför, om man pratar om till exempel andra som inte är ateister, utan till exempel kristna som tror på andra övernaturliga fenomen, som tror på demoner till exempel, shayatin, alltså djävular eller liknande, de påverkar ju inte med såna här saker. Utan vad är det de påverkar? De vill påverka folk att göra onda saker, dåliga saker, komma bort från sin skapare, dyrka andra än Allah Azza wa Jal. Det måste ju även en kristen vara med om. Inte att Koranen, som gång på gång från början till slut uppmanar, tro på en skapare, han är en, dyrka inte någon vid annan vid hans sida, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Dyrka Allah och sätt ingen vid hans sida och var god mot era föräldrar och bedil qurba och med dem som är nära er. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Kolla verserna i Koranen. Och din Herre har beslutat att du ska dyrka någon annan än honom. Och att du ska vara god mot dina föräldrar. Och om en utav dem eller båda skulle vara tillsammans med dig och bli gammal, säg inte ens uff till dem. Och tala inte med dem på ett orespektabelt sätt. Och säg goda ord till dem. Och sänk din vinge utav barmhärtighet över dem och säg, om min Herre var barmhärtig mot dig, så som de var barmhärtiga mot mig. Man ska vara helt ärlig, om en kristen person säger, okej, säg att det här är någonting övernaturligt, men det här är någonting djävulskt. Är det här djävulska versen? Helt ärlig. Hur kan en person påstå sådana här saker överhuvudtaget? Det här är godhet. De säger ju själva också att de är tro på att det finns en skapare. Här så uppmanas man att inte dyrka någon annan än Allah Azza wa Jalla. Du ska vara god mot sina föräldrar, god mot dina släktingar, god mot din omgivning. Kolla på dessa verser och vad den kallar till Koranen i sig. Och så som Koranen beskriver
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزلوا على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. Ska inte berätta för dig till vilka shayatin kommer ner till. De kommer ner till varje stor, riktig, lögnande mytoman och stor syndare. De lyssnar till dem och de flesta utav dem är lögnare. Ska demoner komma med verser som handlar om de här sakerna? Det är ju helt galet att påstå en sådan sak. Därför är det väldigt viktigt att man ska vara öppen och våga lyssna och ta emot budskap. Inte bara vifta bort saker och ting. Utan jag uppmanar verkligen, och jag vet att det är många som även är icke-muslimer som lyssnar på de här lektionerna live eller senare. Att vara öppen, ta emot dig den här informationen som nämns. Vad säger det till dig egentligen? Som människa. Var kommer det här ifrån? Och den som då har en dualistisk världsbild, som tror på att det finns någonting utav det fördolda, kan då acceptera det här mycket lättare. Men materialister, eller naturalister, de som bara säger att det enda som existerar i våran värld är materia. Det finns inget fördolt. Det finns inga änglar, det finns inga demoner, det finns inga skapare eller liknande. De måste hitta förklaringar till dessa fenomen från människan själv. Från människan själv. Att det här måste vara någonting. Men det här måste vara någon grej som har hänt rent biologiskt eller liknande. Därför har jag märkt att de människor som är det. Som är övertygade materialister. Säger att det existerar ingenting annat än materia. De är bland de som mest lurar sig själva. Och mest ljuger för sig själva. Och hela tiden måste förvränga många utav de övernaturliga händelser som går att bevittna. För i denna värld så finns det ju fullt med övernaturliga händelser. Fullt med saker som är övernaturliga. Bara om man tittar på det som har med svart magi att göra till exempel. Hur det påverkar folk. Eller folk som har med shayatin att göra och liknande. Vad det är för olika grejer som händer. Jag kan ta ett exempel. Jag har tagit upp det här förut för vissa. Min pappa är läkare. Och han brukar gå på, inte muslim. Han brukar gå på sådana konferenser som de har. Eller de har seminarium på KI en gång i veckan. Alltså Karolinska institutet. Där de talar om olika fenomen som har varit med. Så var det en neurolog som pratade om ett väldigt specifikt fall som de hade varit med om. Med en ung tjej på ett gymnasium som helt plötsligt hade blivit som galen. Och man inte kunde kontrollera hennes kropp och hon gjorde konstiga saker och så vidare. Så säger den här personen, det här är en professor eller en läkare i alla fall, som talar om det här fallet. Och de sa att familjen försökte göra allting till att de gick så långt att de hämtade till och med imamen. Det är en muslimsk tjej. Så de hämtar en imam som gör någonting med henne. Sen går han vidare och säger, och så blev hon frisk. Och hur kunde hon ha blivit frisk? Då tänkte vi att det måste vara någonting som hade hänt i hennes hjärna. Och vänta, softa lite, stanna här. Reverse, stanna upp här. Vad sa du? Imamen, sen var någon som hade någonting. En imam kom och sen försvann det. Ska inte du stanna upp här lite grann? Måste du bara hoppa vidare och börja prata om hjärnan nu? Det här är ett problem. Och det här är inte bara en gång. Personer som är med att läsa, de som har jinn, det är inte bara muslimer som har det, utan det är andra som gör det också. Du åker till Rom så kommer du hitta fullt med katolska präster som också håller på med exorcism och liknande. Det vill säga, det här är händelser som händer, saker som folk kan se. Och varenda övernaturlig händelse som sker på denna jord måste ateister säga nej. Stämmer inte. Du måste ha sett fel. Det måste vara någonting psykiskt. Det måste vara si. Det måste vara så. Så därför märker man att de stänger sina intellekt. Och de tittar på saker och ting så här hela tiden. Men vänta, du måste... Saker och ting, det består ju inte bara utav det här. Det består ju utav någonting mer. Nej. Vi stänger det. Vi säger bara att det är på det här sättet. Det kan inte vara på något annat sätt. Vi ska bara tolka allting inom den här lilla ramen.
Och då har man stängt dörren till sig för att kunna se klara och tydliga fakta. Författaren tar upp en ganska intressant grej. Att på den tiden, när folket från Jahiliya fick höra om det här, att profeten, de frågar honom, var får du den här Koranen ifrån? Han säger, det är en ängel som kommer till mig från Allah med den här informationen och förmedlar den. För dem på den tiden var det så här, ej, du vet, hur kan information komma så snabbt från en plats till en annan? Det här är ju omöjligt. Men hur kan information färdas så här snabbt? Eller att profeten sen berättade hur han tog sig från Mekka till Jerusalem över en natt. Det går inte. Man kamel, det tar, gärna att tas från Mekka till Jerusalem minst 30 dagar. Absolut snabbaste hästen du kan rida, det går inte. Så säger författaren, nu, i och med att ny teknik kommer och ny vetenskap kommer, så saker och ting som var helt omöjliga är idag helt möjliga. Är det inte så att en person kan sitta nu, jag tar upp min telefon, jag ringer upp en kompis borta i Kina och säger, hallå. Samma sekund som jag säger hallå här, så sitter han borta i Beijing och hör, ah, hallå. Är det inte sjukt egentligen? Att min röst här borta transporteras till andra sidan jorden så här snabbt. Eller signaler som skickas ut i rymden. De skickar iväg satelliter, de skickar iväg farkoster. Långt, långt bort. Och signaler som går så här snabbt. Det här var, alltså förr i tiden, det var helt omöjligt. Och ju mer vetenskap kommer, man börjar se saker och ting. Se de här fenomenen som förr i tiden var någonting helt omöjligt. Så börjar man öppna upp sin värld allt mer och mer. Och särskilt om en person studerar det som kallas för kvantfysik. Det är riktigt hokus pokus, skulle man kunna säga. Saker och ting som man förr i tiden aldrig kunde begripa. Då sedan när vi började uppfatta kvantfysik, det är fysiken på atomnivå. Hur partiklar under på en atomnivå eller mindre än atomnivå beter sig, som elektroner till exempel och liknande. När man började undersöka, så säger de, hela vår värld rasade samman. Saker och ting som vi alltid började tro på, som lydde fysiska lagar, lyder inte det längre. Eller när man börjar prata om parallella universum eller liknande. Saker och ting som är obegripbara egentligen. Förr i tiden man skulle säga att det här är totalt omöjligt. Nu är det bland de mest accepterade forskarna som sprider vidare den här informationen. För kunskapen går längre och längre. Så en person ska inte säga, nej, vadå, det är omöjligt, hur kan information färdas så här snabbt? Ja, det var totalt, man kunde inte tro på det. För 150 år sedan skulle inte en person tro på det. Sen när telefonen kom och telefonen utvecklades, så började man förstå att det här funkar ju, det går ju. Att röster kan förmedlas så här snabbt till andra sidan jorden till och med. Så författaren tar upp det som ett exempel. Sen nämner han det fjärde steget utav sökandet. Tredje är som sagt att Koranen i sig, hur den kommer till profeten sallallahu alaihi wasallam, är en övernaturlig händelse. Sen säger han att än så länge så har vi bara talat om hur Koranen kom till profeten sallallahu alaihi wasallam. Att den är bevarad, att den inte kan ha kommit från han själv, den kan inte ha kommit från någon annan, och den måste ha kommit från en övernaturlig källa. Men nu ska vi titta på Koranen i sig, informationen i själva Koranen. Förut är hur den har förmedlats, hur den har kommit till profeten sallallahu alaihi wasallam. Om en person bara stannar upp där och säger, okej, omöjligt att den har kommit från honom själv. Omöjligt att det är någon som har lärt honom den. Och vi ser vad det var som hände när han fick uppenbarelsen. Då är det någonting övernaturligt. Då räcker det egentligen för en person. Då är det så här, halas, det här är uppenbarelse, det är klart. Om man då har en dualistisk världsbild, att man inte är en instängd materialist. Men eftersom de flesta människor inte har så mycket kunskap om sira, om de här sakerna, om profeten sallallahu alaihi wasallam, liv. Vi tog ju upp massa exempel från profeten sallallahu alaihi wasallam liv som tyder på att Koranen måste ha kommit till honom utifrån. De flesta människor har inte kunskap om profeten sallallahu alaihi wasallam sira. Och det som är så speciellt med Koranen är att Koranen i sig är övernaturlig. Så även om Koranen skulle hittas ute i öknen, om man inte kände till profeten sallallahu alaihi wasallams liv, så skulle man kunna se att Koranens uppbyggnad, hur den är, dess språk, dess information,
hur den har påverkat människor. Den revolution den har gjort med ett helt folk. Från att de var bland de mest efterblivna eller liksom levde i historiens kant. Till det att de under typ 1000 års tid, eller 700-800 års tid, var de som mer eller mindre styrde saker i världen. Var de mest framgångsrika i världen efter att just Koranen påverkade dem. Så dessa saker kommer vi, inshallah ta'ala, att tala om i kommande lektioner. Men vi kommer tala om det som kallas för al-i'jaz. Al-i'jaz är någonting som tyder på att det inte är någonting som ligger inom människans kapabilitet att komma med någonting sådär. Som det vi kommer tala om. Människan är kapabel till vissa saker. Och människans styrka är på olika nivåer. Till exempel en man som är någorlunda stark, han kan brotta ner en annan person. En annan person som är riktigt stark, han kan brotta ner 2, 3, 4 personer samtidigt. 10 personer samtidigt kanske en person kan klara av en fight. Men ingen människa kan klara av en fight mot hela mänskligheten. Eller hur? Ingen människa kan få solen att gå upp från väst istället för öst. Människor är kapabla till att lysa upp en hel stad. Men de kan inte få solen att gå upp en minut tidigare än den egentligen ska. Så människans makt, människans kapabilitet kan variera. Ett folk i ett speciellt land, som sagt, de kanske kan lysa upp hela landet på natten. Ett annat folk, de är inte kapabla till det. De har inte kommit så långt i utvecklingen. Så var det förr i tiden. Så vissa saker ligger inom människans maktsfär. Och andra saker ligger inte inom deras maktsfär. Och det vi kommer att ta upp är saker och ting i Koranen, tecken som finns i Koranen, som ligger utanför mänsklighetens maktsfär. Sen tar författaren upp vissa verser i Koranen som verkligen är otroliga. Det var en broder som pratade med mig om det här förut. Det finns vissa verser i Koranen som pratar om psykologin hos de som vägrar att tro. De som har inad, högmod och är så här motstridiga, vägrar att acceptera. Jag ska läsa upp vissa verser för att författaren säger att de här människorna spelar ingen roll om vi nämner alla de här bevisen för dem. De kommer fortfarande inte att acceptera. Och det är jätteviktigt att man har det här. För att nu när vi går igenom den här kursen så talar vi om flera bevis och bevis och bevis som man skulle kunna sitta med en person. Men när man kallar en annan person till islam så är det viktigt att ha i bakhuvudet att vissa människor är högmodiga. Vissa människor vill inte se sanningen även om du visar den klart och tydligt för dem. Och de här verserna talar om det. Att de otroende på profetens tid sa: "Mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin." Vilket tecken du än kommer till oss för att illusionera oss, så kommer vi aldrig att tro på det. "Mahma ta'tina bihi min ayah." Vilket bevis du än kommer till oss, så kommer vi inte tro på det. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله. Om vi hade sänt ner till dem änglar och de döda hade talat med dem och vi hade samlat allting framför dem så de kunde se det, så hade de inte börjat tro förutom om Allah Azza wa Jal hade velat det. För de här människorna har stängt sina hjärtan. Eller de har stängt sina öron från att lyssna. Och när de gör det så blir deras straff av Allah att deras hjärtan blir stängda. Så det blir som koppen som är upp och ner. Koppen som är upp och ner. Och det spelar ingen roll om du kommer mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana. Vilket bevis som kommer till oss, vi kommer inte tro på det ändå. Och Allah Azza wa Jalla säger också om hur människor kan vara, vissa utav dem hade en osäkerhet inom allting. Inna dhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Vi tror bara vissa saker som vi tror och vi är inte övertygade om någonting. Det här ser man även här.
vissa personer idag som är väldigt inne inom filosofi och så vidare, säger det går inte att vara övertygad om någonting. Allting är lite osäkert. Allting är relativt. Om du tycker någonting, jag tycker någonting annat, båda har rätt samtidigt. Hur mycket information den kommer till mig, man säger, det räcker inte med att en person berättar som du tror på. Två personer, det finns fortfarande 5, 10, 20, det finns fortfarande en liten chans att de inte har rätt. 100 personer berättar om någonting, fortfarande de kanske såg någonting fel. Och liknande. Vissa människor har den här sortens attityden. Det finns ingenting de kan vara helt övertygade om. Och det är det som Allah Azza wa Jalla beskriver här. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا فِيهِ يَعْرُجُونَ لَقَالُوا إِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ. Allah Azza wa Jalla säger, om vi hade öppnat upp en port till himlen och de fortsätter att gå upp genom den här porten, så hade de sagt, våra ögon, det är någonting fel på våra ögon och det är bara magi som sker med oss. Det spelar ingen roll, låt dem komma upp till himlen, se saker och det, nej, det är bara en illusion hela grejen, vi tror inte på det. Och det påminner om hur ateister idag förhåller sig till övernaturliga fenomen. De ser värsta grejerna framför sig. Värsta övernaturliga filmen, sakerna. Jag sett en dokumentär, den är faktiskt helt galen. Det är en person som har samlat ihop de här människorna som kallas för illusionister idag. Han har samlat ihop de grejerna och talar om hur de egentligen samarbetar med demoner. Och att saker och ting de gör inte har med illusion att göra. Vissa grejer, det är bara illusion, du vet. De har en hatt, de har en sån här fake grej, så har de en liten kanin där i. Så öppnar de upp en sån och drar ut kaninen. Vi vet att det är fake. Vissa gör lite fake grejer, såna här saker existerar, ja. Men vissa av de här människorna som gör, vissa av David Blaine och så vidare, de gör inte saker och ting som är illusioner. De gör saker och ting som är övernaturliga. Och han visar den här, det är typ 2,5 timmar långa dokumentär. Han visar den här, hur jättemånga av dem, när de lägger upp sina postrar för att de ska göra reklam, så är det alltid en liten shaitan någonstans. Det är alltid en liten sån här djävul med två horn som tittar ut så här bakom dem. De har jättemycket satanistiska tecken utav de här människorna. Den är skarrare än den dokumentären. Jag kanske inte rekommenderar att man tittar på den. Men hur som helst, det existerar många grejer i den här dokumentären som är verkligen så här. Det här är inte naturligt. Trots det, det här måste bara vara en illusion. Nej, vi tror inte på våra ögon. Nej, det måste vara någon som har fejkat eller liknande. Man har den här inställningen som nämns här. وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. Om vi hade sänt ner till dig en bok och de fick röra till och med vid papperna, eller får röra vidare, det kommer ner från himlen, så hade de otrogna sagt, det här är bara magi. Det är en inställning hos vissa människor som gör det svårt att acceptera sanningen. Därför är det vi kommer att tala om sen, handlar om dem med öppna hjärtan. Och det är det jag alltid talar om. Och det är faktiskt, jag vill säga det, att det är skönt när man har den här övertygelsen när man gör da'wah. Om man tänker att det är min uppgift att övertyga människors hjärtan. Allihopa, jag måste få den här personen att tro. Då kommer man bli uttröttad. För det är inte alla som kommer att tro. Man kommer trötta ut sig själv. Vissa människor vill inte ha sanningen överhuvudtaget. Innaka la tahdi man ahbabt. Du kan inte vägleda den du vill. Det ligger inte i våra hjärtan att det händer att vända på människors hjärta. Vi kan sprida vidare kunskapen, vi kan förmedla, ja. Och sen får vi hoppas att de accepterar. Men det ligger i dem. De måste ha en inställning att de ens vill ha sanningen. Om de inte vill ha det, så kommer man ingenstans. Så vi kommer i de kommande lektionerna i Shalat Hala att tala om 3 stycken saker, framförallt i Koranen, som tyder på att det här är inget mänskligt i sig, Koranens information i sig. Och det handlar om hur den stil är, den språkliga stil. Andra är dess information. Det tredje är dess påverkan på mänskligheten. Och hur Koranen har påverkat människor genom tiderna. Så det är de 3 sakerna som vi kommer att tala om i de framtida lektionerna, inshallah ta'ala. Men vi har nästa lektion imorgon där vi fortsätter. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.